Så, vi ska titta på besvärjelser i den här videon. Äventyrsspelet Flux version beta 5. Här är magiken och magiken börjar spelet med en besvärjelse, det står här. Och nu säger vi att magiken dessutom har lärt sig en till besvärjelse. Nu finns det två stycken, vi ska titta lite på hur den funkar. Isklot här. Det används som ett avståndsvapen och kan även användas för någon annan strid. Det är trevligt. Om man då är två äventyrare eller fler på samma ruta så kan magiken kasta ett isklot inför någon annans närstrid. Det är fiffigt. Här står att man ska betala magipoäng. X stycken magipoäng. Man väljer själv hur många magipoäng. Det är de här lila. Och sen så slår man tre tärningar och drar bort X. Okej. Och så får man se vad som händer. Och det som kan hända då. Får man tillräckligt högt resultat så får man bonus i närstriden. Okej, fungerar tydligen inte bergen heller. För där är det för kallt. Så alla fiender där tål is bra. Ja. Lite mer komplexa besvärjelser finns ibland också. Tystnadens välsignelse har vi här. Det används på en själv eller någon annan på rutan. Och så kan man slå 13 för att lyckas. Magiken har 3 från början i varje besvärjelse som finns här. Ja, man kan bli bättre efterhand. Ska vi se, kostar en magipoäng så tar vi och betalar en sån. Bort med det. Försöker slå 13 eller mer. Gick inte bra, vi låtsas att vi slog mycket högre. Här har vi 11. Plus 3 till blir ju 14. Det är tillräckligt mycket. Vid framgång, lås ytterligare en magipoäng på äventyrens bild på karaktärsbladet så länge du vill. Spelaren har plus 1 på alla slag för att smyga. Kan man ta den här och lägga där. Ger då en bonus på att smyga så länge man har den där. Jag antar att man kan göra det här flera gånger också. Det står ingenting annat på kortet, så det borde man få göra. Och det här gör ju då också att magiken inte kan återfå alla sina magipoäng. Så länge den där ligger där borta. Så att när det börjar tryta eller så när man vill avbryta besvärjelsen. Då tar man bort den och sen så får man återvinna magipoäng på vanliga vis. Det kan vi prata om sen när det går till. Det tar vi nu direkt förresten. Magipoäng och kroppspoäng återställer man på några olika sätt. Vid varje solnedgång så kan man betala en fluxkristall, där jag redan sagt. Och få tillbaka en kroppspoäng eller magipoäng. Kan man göra så mycket man betalar så många man vill med de här för det. Det finns olika äventyrskort, händelser där som gör att man återfår kroppspoäng, magipoäng. Och så finns det handlingar man kan göra på särskilda platser där man återfår kroppspoäng, magipoäng också. Det är det. Kommer man ner till 0 på kroppspoäng eller magipoäng så blir äventyraren medvetslös. Man kan inte göra någonting. Får stå över varje dag tills någon kommer dit. Och hjälper den avsvimmade äventyraren. Till exempel genom att betala en fluxkristall och hela den här personen. Eller göra någonting annat som hjälper till. Det finns föremål som kan ge kroppspoäng och magipoäng också. Det var det. I nästa film ska vi titta på lite mer spännande saker. Nämligen fluxkristaller som inför ganska intressant dynamik i det här spelet. Vi ses där. Hej!